Ja, Okej, okay. ska vi ta några exempel. Det är exakt samma exempel som ni ser i er, er bok. Men jag går igenom ändå. Därför att äh, läser man i boken så kanske det är inte är så lätt att se. Eh, som ni ser här nu så har vi a är lika med 1. Så den här är det lättare att se och använda. Så har vi, den här är vår p, alltså p är lika med 6 och sen q, lika med negativ 16. Kom ihåg att ni måste ta tecken också. Inte bara, eh, bara talet då. Tecken är viktigt också. Okej, okay. så uh, använder vi uh, pikoformel så har vi negativ som har vi där. Så har vi 6 dividerat med 2. Det är med och subtraherat med. Så har vi exakt samma, sex dividerar med 2 i kvadrat. Subtraherar vi det med negativ 16. Sen har vi x är lika med 3 adderar subtraherar med 3 upphöjt till 2 är 9, adderar vi med 16. Så har vi x är lika med 3 plus minus rutan ur 25 och Sen har vi x är lika med negativ 3 plus minus 5. När ni är klara med den, så när ni är ni skriva x1. sub 1. Vad blir det, Negativ 3 adderar med 5, då har vi positiv 2. X2 sub adderar med negativ 3, subtraherar med 5, så har vi negativ 8. E, nästa är det, se till att de kommer att se ut så här. Inget annat. Eller så här. Inget annat. Ni kan använda. Kanske jag kan försöka att använda bägge två. Så har vi, om jag kastar runt den där nu så har vi negativ x upphöjt till 2 och därmed 10x subtraherar där man 25, är lika med 0 Men vi har a som är negativ. Så vad kan jag göra? är dividerar Jag dividerar allt med negativ 1. Om jag vill använda den här formen. x upphöjt till 2. Subtra med 10x. Subtra med 25, är lika med 0. Så har jag p. Mitt p nu är negativ 10 och q är Positiv 25. Nu är jag redo att använda pk-formeln. Som det kallas, därför det finns p och q. Och Den andra kallas abc-formel, därför det finns a, b och c. Har vi negativ, och sen vi har vi p som är negativt 10. Så jag skriver negativt 10 där. Dividerar med 2. Plus minus rutan ur. Vi har negativ 10. Dividerar med 2 i kvadrat minus 25. Förlänga bara. Och Då har vi negativ och negativ är positiv. 10 dividerat med 2 är 5. Och Där har vi <coughs> Så det här är. Och Den här blir 5 upphöjt till 2 blir 25. Så det här är med 25 som ni ser där. Så har vi 5. Plus minus roten ur 0. Så har vi x är lika med 5. Då är vi redo att x sub 1 är lika med x sub 2 är lika med 5. Den här som heter dubbelrot. Den nästa så kan jag gå, gå igenom med ABC. Så om jag kastar runt igen negativ x upphöjt till 2, men jag gör ordning på det sättet att den högsta exponenten kommer först. Minus 25 är lika med noll. Så har jag a som är negativ 1 b som är 10 c som är negativ 25. Så om vi använder den där nu då, abc formen så har vi negativ 10 dividerat med 2 multiplicerat med negativ 1, alltså a plus minus rutan ur. Eh, vi har b som är 10 upphöjt till 2, minus 4 multiplicerar med negativ 1 multiplicerar med c som är 25. Dividerat med oj, jag måste sudda lite där. Så, Så att jag får riktigt där. Så här har vi hela den där med 2, det med negativ ett. Så har vi x, är lika med negativ och negativ blir det positiv fem. plus minus ruten ur. Har vi hundra där och sen fick jag där varför fick jag 0? 4 aha 25 är också negativ okej okay, c is också negativ 25 så har vi negativ 100 också dividerat med eh -2 då så har vi 5 plus minus roten 0, noll dividerat med -2 Som ni vet redan att det här är likadant med 0 så har vi x likadant med 5. Så x sub 1 är lika med x sub 2 är lika med 5. Så har vi dubbelrot också. Vi får exakt samma svar. Sen vi har vi också den här nödan. Äh, äh, A. Jag läser A i två sätt som jag så. Så har vi 4x och på till 2. Minus 12x plus 7 är lika med minus 7. Minus 7 är lika med 7 minus 7. Så att den här blir 0. Så har vi 4x upphöjt till 2. Minus 12x minus 7 är lika med 0. Då kan vi använda ABC-formen. A är lika med 4 b är lika med negativ tolv och c är lika med negativ sju. Så har vi x är lika med. Det blir b som är negativ tolv. Har vi också negativ där? Negativ. Då har jag gjort fel där då. Nej. 10 var positiv, okej. Okay. Jag det jag gjorde fel. Okej. Okay. Vi har negativ 12, dividerat med 2, multiplicerat med 4, plus minus, rutan ur. Äh, Följ igen. Man är så van med p-q så måste man vänja sig med a ja, också. b upphöjt till 2 så har vi b, negativ 12 upphöjt till 2, minus 4 multiplicerat med A som är 4 multiplicerat med C som är negativt 7. Förlänger jag den dividerat med 2 multiplicerat med 4. Då har jag x är lika med är 12 åttondelar plus minus rutan ur 144 minus 16 gånger 7 28 gånger 4, så är det 112 men vi har negativ negativ så vi har vi positiv 112 där. Deltar med 8. Så har vi x är lika med 12 åttondelar plus minus. Vad blir det 256. Ruten ur 256 där med 8. Så har vi x är lika med 12 åttondelar. Plus minus 256. Den ger mig tanke att det ska vara. Vad blir det? Rutan ur. Det ska vara 16 åttondelar. Nu är vi redo att skriva X och 1. Här är då. X och 1 är lika med 12 plus 16. Dividerat med 8. Så har vi 30. Nej, 28. Eh, 8 delar. om vi dividerar det med 4, så har vi dividerat med 4, dividar. så har vi 7 halv. Och är x2 då? Då har vi 12 minus 16 8 delar, så har vi negativ 4 8 delar, så har vi negativ 1 halv. I min nästa video så går jag igenom Um, vad blir det? Byter formel för uh, uh, A då och sen löser jag byter formel också med B. Så avvakta för det.